Danmark, och bara Danmark har majoriteten av sin armé här. Så vi kunde direkt sluta den här. Satte oss där för att ockupera, några för att fixa det. Forten Norge kommer typ ockupera här. Och vi tar ju hand om det senare självklart. Men det viktigaste är att vi slår dansken. Ja, shit, vi får tänka på att den här också har skepp. Och jag menar, hur bra är trading fleets här jämförelsevis med de här? De har lika mycket hull. De har lika mycket damage. Men de är lite snabbare. Men vi får också tänka på att de här får faktiskt 50% mer. Så de är egentligen 18 här också. Så de kommer ju vinna mot de här i havsstriderna. Och det här slagskeppet kommer ju också se till. Egentligen skulle jag ha fler. Men vi kommer försöka att inte söka upp konflikt i alla fall. Utan vi håller dem här på Gotland och ser nöjda ut. Vilket jag bryr mig, så skulle vi... Vi kan garanterat hålla dem på Gotland ifall vi tar över Östersundet här. För då kan ingen komma förbi och börja transportera dem. Och det bästa blir om de bara får igenom ett skepp och kan transportera en i taget. Because then they're pretty fucking screwed. Ja, Defender of Fate och få den här extra damage skulle också vara helt perfekt. Vi kommer ju alltså göra ett civil war och då kommer vi få en random monark. Den här monarken kan vi bara direkt göra till en general. Vad är det som händer? Han dör och då får vi en ny. Vi har inga relationer med andra länder som vi skulle kunna utnyttja för tillfället. We just take the prestige shit. Vi kan inte döda manpower när vi kommer döda så otroligt mycket. Hur många lån skulle vi kunna göra här? Grejen, vi kommer ju kanske kunna göra declare bankruptcy. Ja, det är en bra knapp. Vi har möjligheten att ta 41 banklån. Så oavsett vad så kommer vi kunna utspendera dansken så det skriker om i det här kriget. Improve relation with Moscow. Det är faktiskt en bra deal. Hej, vi kan göra någonting här. Are all the descended to support loyalists? Vadå, support loyalister? Får vi inte attackera dig då? Ah, shit, den kommer inte hålla sig i liv för evigt. Temple skulle kunna få våra pengar och rulla runt bättre. Men jag har ingen anledning att faktiskt bygga ihop flottan än. Moffbollar dig och slår ihop dig med resten. There we go. Shit. Musk, tycker ni om oss tillräckligt? Kommer vi få bra opinion? Overlord had decided to construct. Oj, de bygger saker i mitt land. Är du dum i huvudet eller dansken? Allting du bygger där kommer ju bara användas emot dig. Vilken bra deal. Jag skulle egentligen säga, ja, vi influencer den här jävla. Men vi kan ju inte fucking göra det. Jag är för mig att du typ kan göra alliance ifall vi är junior partnerskap. Jag tror att det är det som var tidigare att ask for independence. Bara hata dansken så blir det helt perfekt. Får friendly för Sverige då. Du vet, jag älskar er, vet du, ruske, ni är de bästa jag någonsin har haft. Polen, hur mår ni i hela det kriget? Blir ni något närmare? Nej, ni behöver bara kunna nå Danmark så slår ni ner dem. Ja, shit. Där har ni de fantastiska grejerna med alert samtidigt som man gör det här. Tassa Gamer, followet. Tack för att du sprängde örat. Nu får ni kanske en insikt i hur högt det där är, ni som alltid undrat. Ja, shit. Vet du vad? Vi sänker den här revolten. På tanke på att den kommer troligtvis Danmark ta hand om. Oj, dog det en soldat för Danmark? Danmark, jag har en revolt i mitt land. Ni får gärna ta hand om den. Va? Duger vi inte för det? Ja, vi får väl helt enkelt starta armén. Jag antar att vi får lite mer army tradition och kan mörda bättre. Jag trodde att Danmark brydde sig om oss, ja. Men istället har de överfört allihopa där. Det är bra, för då skulle vi kunna sno på oss Gotland sen när de kollar bort. Nu har de här jävla rebellerna. Oj, jävla, vi råkar flyga in i dem. Well, I guess that's good enough. Detach the siege så vi får maximalt, eller minimalt med folk som dör. Ja, shit, jag tycker inte om att de står i Blekinge, för om vi tar en direkt konflikt med dem. Ni ska vara på andra sidan vattnet och inte kunna göra någonting, Danmark. Ended support of loyalister. Jaså, det var inte lika roligt, va, dansken? Jag ska gärna bara testa en grej här. Det här kan fungera. Eller så kan det gå hur dåligt som helst. Om vi... frågar, det här är bara en teori nu. Om vi frågar military access av det landet, eller kanske det, oavsett vad, så måste vi ha någonting här. Kan vi faktiskt göra att de här går med? För får vi Polen med oss, då är det inte roligt för dem längre. Bohemia går inte med mig, men Pomerania gör. Okej, vi testar. Det här är bara en teori, för vi kanske förlorar ett enstaka point när vi gör det här. Men vi gör ju det för science, för då kan de här gå rakt in i Danskland och förstöra och döda hela armén. Nu kollar vi bara här lite på Mr. Polakski. Skulle du kunna tänka dig? Poland cannot reach. Okej, det räknar alltså inte min military access. Frågan är om man skulle kunna dra en allians efter att man har börjat allting för att få det att fungera. Vi har så lite relations, så det gör ingen skillnad överhuvudtaget. Ja, vi får helt enkelt ta tillbaka de här good dealsen. I believed in you, Mr. Poland. Why did you betray my trust? Novgorod vill ha military access. They are at war with... Jaha, vad fan gör ni krig där borta? Ja, sure, whatever, gå igenom mitt land, det skiter jag fullständigt. Jag ska inte döda military accessen för de här. Nu om vi skulle till och med kunna sno military accessen från självaste polakski land. Oj, vänta, här var den. Cancel military access.
Ja, Polen, kan ni bara slå bort en provins och visa, har ni ens fått er unionen? För jag vet att Bohemia körde ju direkt in och var aggressiv, vilket jag faktiskt inte förväntade mig. Här är frågan, på grund av, jag är väldigt nyfiken här, oj ursäkta, för Sverige har ju någonting som är for Catholic faith. Vi har en buff på vårt infanteri här och jag tänker att vi ska göra en armé. Kavalleri är ju bra för att de gör ju en extra med damage. Vi får gärna kolla här nu, eller vi kan ha kavalleri till 50%. Här är frågan, hur mycket kavalleri kan vi egentligen använda armén? För jag menar, de har ju mer chock och det ser vi. Tillsammans med de här så blir ju pointsen 8,5. Och jag menar, 1 är ju bättre än 8,5. Men vi måste tänka på att Sverige har plus den här 20% då. Så jag tror seriöst att vi skulle kunna göra så att vi... Jag tror faktiskt att infanteri är bättre än kavalleri faktiskt i vår armé. Just på grund av den här 20-buffen på vår combat ability. Jag menar, vi skulle kunna maximera till en ännu större nivå då. Är det någon som vill bli general eller någonting här? Vad säger du? Vill du ha en general här? Nu har vi en fin general. Oh god, han var ju inte ens dålig. Det var lite mer av vad jag förväntade mig den svenska armén. Så alla extra soldater vi gör blir helt enkelt infanteri. Så får vi lära oss med den där jävla shooter-raiden. Litauen hoppar på. Vi kom med Litauen på grund av att Danskeland höll på. Ally attitude. Det är inte bra att dansken är ally med Litauen. Men det skulle ju faktiskt ge oss en större anledning att få med er. Goddammit! Om du bara kan få unionen här. Hoppas Polen inte sabrar ner unionen och skiter i det. Eller så kanske de redan har gjort det jävla decision. För grannar, det skulle vara otroligt bra hat. Det skulle ju egentligen öka Novgorod och vara lite mer sugna på att hjälpa Sverige. Men ja, ni vet. Bästa läget hade till och med varit nu och förklarat krig på Danmark medan vi var i kriget. Tyvärr så tror jag faktiskt inte att vi får göra det. Declare war. Jo, det får vi. Och Litauen kommer ju dock med och det är det värsta, men liksom ryker den ner tillräckligt mycket så att de inte går med. Då är Danmark fångad på den här sidan, då kan vi bara smyga in här och ockupera det bästa vi kan hitta. Ja, shit. Det är det här en ännu större anledning varför vi skulle behöva minst Ruski på vår sida. Kom igen Ruski, ni vill inte vara kompis med danskarna, de är usche, otrevliga och luktar pulse. Ja just det, War Taxes, det är ju den vi vill ha points för. Hur ser det ut i Ages här? Vi har nästan en ny military technology också. Och bara 144. Det kostar alltså 800 för att få igenom en enda sån här bandit. Danmark, skulle jag kunna få en del av hans land här. Vi kan jämt rita ut här att vi är intresserade av att äta hans land. Jag får inte göra det för de ockuperat. För då kan det faktiskt vara så. Sweden has no interest. Because we're war with allies. Så om Danmark ockuperar här så kan de faktiskt tänka sig att ge de här provinserna till mig. Vilket blir helt perfekt, för då blir vi ännu starkare för att dra ner dansken. För då expanderar vi utan egentligen har gjort någonting. Shit, hoppas de här är med. Vi vill ju vara på offensiven så vi får nog ta de här som har mest offensiv här. För vi kan inte ha lutet på något annat sätt. Jag vill fortfarande ha det. Förhoppningsvis så kommer vi kunna ha en disciplin som inte är lika dyr som den när väl kriget börjar. Jag gillar att danska byggde ett tempel i vårt land som kan fixa vår ekonomi. Fick vi en provins? Vi fick inte ett skit, goddammit. Är du säker på att du inte vill bråka med dansken? Masken, är du ju bråk med Litauen och de kommer ju garanterat vara på deras allierade. Nej. Polen, bara skaffa er i jävla union. Var inte dum i huvudet nu, för det betyder att Danmark kommer förlorat och du hatar, vad heter det, Danmark? Vänta, vart är Hollenstein? Har du integrerat dem jävla? Det skulle faktiskt gjort att de inte är särskilt omtyckta för tillfället. Kan vi förlämpa er en gång till? We need to have this running. We need you to be hated. Vi börjar faktiskt närma oss att få ihop allting vi behöver. Fan, ännu fler myter i mitt land och jag trodde att vi precis hade löst det bekymret. Sattes forten igång här samtidigt? I'm pretty sure they actually did. Vart har vi forten? Här har vi dem. Ja, det gjorde de. Nej, vi ska spara ihop så mycket pengar som helst. För om vi kan skippa lånen så är det faktiskt otroligt bra. Återbilda Östersjönriket. Återskapa. Jag har varit borta en kvart och du inte utrotat dansken än. De här jävla kommentarerna. Jo, vi ska ta hela jävla... Jag tänkte säga Balkan här med Baltikum. Så att vi bara kan ha världens motorväg mitt i riket och få allting att fungera hur snabbt som helst. Senare micromenyn här. Är det någon annan som vill supporta vår independence? Till och med påven var mer. Det roliga är att de här skulle kunna tänka sig att supporta oss. Men herrega, ni kan väl inte nå Danmark? Ni är ju på andra sidan. Om ni är intresserade. De är ju här. Och så har vi Krimia här. Jag vet inte, Krimia är väl ännu mindre nu. Nej, där går gränsen. Hur i helvete skulle ni kunna hjälpa till här? Ja, de kanske insåg att du inte kunde hjälpa där. Goddammit. Austria, de behöver bara sluta vara neutral med dem. Jag kan ju tänka mig att Danmark kommer att komma i konflikt.
De blir inte för starka där nu va? Vid något tillfälle med sina kära grannar. För jag menar, de kommer ju tappa oss. Men frågan är om vi kan få in en allians. För om vi får en allians så kommer det vara minus 1000 för att självaste förklara kriget på dem. What the fuck, vad med muter? Någonting säger mig att det är danska som sitter och sabbar min ekonomi här. Men jag kan inte bevisa det än. Men jag är jävligt säker på det. Därför att det här ökar också så kan vi faktiskt nå på oss lite extra points här. På tanke på att det är den här vi ligger efterut. Efter i. Vi har, fan, trots att vi har satsat så mycket på militär så ligger vi fortfarande efter. Det är nästan så vi ska scorcha earthen här bara för att komma åt dem mycket bättre och mycket stabilare. Strength in government. Jo, när absolutismen kommer in här så kommer det vara roligt. De har faktiskt lite intressanta modifiers som ska vi gå igenom vid ett tillfälle, men finns det någon state edict typ kill the Danish people, institution spread plus 33%. Det hade varit jättebra, men vi kan ju kolla lite hur bra vi ligger på den här listan och få ta del av den här fantastiska grejen. Hey, den sprids ju faktiskt lite i Stockholm. How come actually? Nej, vi vill kolla bara på den vanliga provinsen. Det är bara att jag inte är van att klicka på Stockholm direkt efteråt. Det går ganska långsamt. Det är bara därför vi har lite mer än 10 development. På tal om development har vi fortfarande den otroliga buffen här att vi tjänar jättemycket i Dalaskogen. Koppar här. Hur mycket tjänar vi? Oh, det är ganska mycket på production. Om vi skulle öka den. Vi ökar ingen manfli om den jävla bandit, men vi tjänar mer pengar allmänt. Man trodde att det här att vi hade en extra buffer för den var så jävla overpower, för jag tror att den fungerade på procent förr i tiden. Det är local goods produced. Ja, det var bara en procent ökning hade på för mig förr. Och det är därför det var så jävla bra att vara developer i den provinsen. Det är för det var ju basically en guldgruva. Shit. Yeah, religious righteous researcher. Bra, 3 points. Hell yeah. Now we can buy more shit. Dansken har armén på rätt plats. Har vi flottan för att kunna bråka med dem? De har 5 stycken helt oanvändbara skepp. Och här har de fler. Jag tror fan att vi måste byta ut till mer riktigt tunga skepp än Galis för att kunna få det här att fungera. Så vi helt enkelt gör så att vi säljer en av de här banditerna. Tjenare, jag ställer en av er här och ska vi se vad det blir av dig. Ja, du var riktigt dålig. Då tar vi dig. Vi sänker den ner till havets botten. Bra, där hör du hemma. Och så bygger vi ett hedligt slagskepp till i Mr. Stockholm. Jag vill egentligen bygga mer provinser än, men vi måste bli independent först, för då kan vi bara äta upp hur mer som helst, för då kan vi skaffa allianserna. Shit, dur. Vad säger ni? Ska vi kolonisera Nordamerika? Jo, det kan ju vara en idé, för vi kan ju faktiskt köra på hela konceptet att vi blir King of the North. Vi plockar Skandinavien, Skottland, det här, hela Ryssland, Grönland och hela Kanada. Det vill säga att vi rör inte USA men allt annat. Nej, men titta, Danmark har investerat mer pengar i vårt land. Perfekt, mer saker vi kan använda emot er. Tunic order, hatar ni dansken än? Nej, men då fan hatar ni alla andra. God fucking damn it. Det var much easier innan det här blev, men de har fortfarande inte gjort den i unionen, och så länge de här har en allians med Dansien så kan vi inte göra någonting. Men vi kan dock improve relations bara allmänt själv. Ja, shit. Vi måste vänta till Polen för den här grejen innan vi kan göra någonting. För att om den här banditen kommer bara skaffa en military access genom här och bara slå ner oss, så vi skriker om, och vi kan inte ta någon military access med den här jäveln, för då kommer det bara backfire. Vem är det vi har en relations med förresten för det här tillfället? Bla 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 bla, we want to spend shit. Ah, du, jävlar, vi tog en ganska hård prestige kick faktiskt. Vi kan faktiskt ta att de blir lite griniga på oss. Så, nu har vi det fungerande igen, fast vi rabblar upp det. Det kan vara grinig en halv dag, det gör ingen skillnad. Vem är det vi hjälper här på våra jävla grejer? Support independence. Ja, det var bra att du nämnde att de supportar independence. Det betyder att vi ska finansiera dem ännu mer. Frankrike, till och med Skottland är sugen på att vara med i krig. Då kan fan ni också vara det. Kom igen, I'm a good guy. Ni är dansk, ni är en väldigt trevlig individ. Yeah, shit. Det skulle vara det bästa faktiskt om vi fick med England. Och ibland så brukar de faktiskt göra Danmark rival. Men jag antar att vi helt enkelt drömde på nitlöftet här. Vi kunde ju ha restartat 100 gånger. Men då har vi inte samma intressanta utmaning. Vi måste bara vänta tills Polen gör sitt decision. Fast det väntar som att, verkar som att Polen är här inne och ockuperar. Ooh, om Polen tar en provins här nu, then it's looking pretty good. För det blir helt perfekt, för då har de äntligen en sjöprovins här, och då kommer de reacha, och då kommer de gå med, och då börjar de military access. Och jag vet inte, vem som vinner är Polen eller Litauen, men får de unionen här så är det väl all good. Shit, Polen borde fan köra oftare med att de inte blir vän med Litauen det första som händer, för jag menar, de har ju jävla massa land här som de känner på. Liberation, ja, mycket trevligt Austria. Frågan är, har de redan gjort det decision eller har missat? För jag tror verkligen inte de har gjort det. Vadå, får vi öka den här också? Vi får ett par idéer. Ja, det är ju nästan faktiskt hur vi skulle investera i mer military. Det är absolut första vi gör för att få det här att rulla.
Quality, ja, det hade ju varit riktigt saftigt med quality. Jag menar, då har vi 30%. Det vill säga att de kan alltid vara, det vill säga att vi kan alltid vara en tredjedel mer och vi kommer fortfarande vinna. It's a fucking good deal, give me that shit. Sen är ju quantity extremt bra också. Men vänta, vi har 600 points och vi har fortfarande ingen möjlighet att göra den här. Vet du vad, vi tar den här lilla buffen här. Hell yeah. Om vi skulle kunna investera 6 stycken innan vi hoppar på dansken, så kommer det bli helt fantastiskt. Oh baby. Så, nu har vi det där fullt rullande. Vi måste vara senare till Nordamerika ifall vi någonsin bestämmer oss för att gå ut dit. Shit, Danmark var en bra general, men det är väl bra att du kommer att hålla dig där du inte gör något inflytande överhuvudtaget. Vi tar prestige, för prestigen kan hålla upp moralen i arméerna. Vi fick vår andra jävla jolle här också. Bra, slöj sönder den här jävla båten och sänken så kan han stå här med resten. Tunic Order har gjort peace. Fucking hell, du tog inte ens något land här. Åh nej, och Danmark är lika jobbig. Här igen, vi kan förlora ett krig, för troligtvis kommer inte vi ta världens förlust. Det är bara att vi har det här otroliga förbannade problemet med Litauen, så vi måste vänta på Polen. Shit, det har gått 20 år och vi inte kunnat gjort någonting än. Hur kommer det sig att ni inte gjorde decision? För det brukar ju faktiskt hända de första tiden, eller så gjorde ni något annat. Vad är ni för krig med om ni feudal? Jag är väldigt säker, vänta, är ni krig med dem här igen? I don't even know what the fuck is happening, but I like it. Ja, Danmark sänkte vår stability ännu en gång. Thank you, Danish people! The risk of trade. Jag investerar pengar och får lite merch liksom. Ja, det är en jävligt bra investering, för det är så pass lite pengar för en så buff som garanterat kommer betala tillbaka sig. Vilket jag bryr mig, så den där redan betalar tillbaka sig. Shit. Masken är inte intresserad, eller? Vänta. Vi har något väldigt bra här. Så fort masken är slut med sitt krig, så är de med på support oss. Oh baby! Då kan de ta hand om Litauen och då kan vi starta vårt krig tidigare. Bra, då bygger vi upp armén här. De ska vi använda här nu ska bara vara infanteri på grund av att de är mycket bättre än kavalleri för tillfället. Vi bygger upp den så tjuta flöjtas. Tyvärr så har norsken en ganska jobbig armé här. Men vi kommer låsa ut dansken så fort som möjligt. Det betyder att vi ska börja bygga ihop flottan här nu också. För så fort de är färdiga med sitt krig, då smäller det. Vi flyger in, vi skjuter, vi mördar, vi gräver ner oss i ett hörn och löser som att vi inte gjort någonting de närmaste 65 sekunderna. Vi har en disciplinare här också. Det kommer vara dyrt, men hell yeah, dude. Oh my god, vad dansken kommer få stryk. 21 soldater de aldrig kommer kunna använda. Så vi måste placera armén här för att slå ner den norska armén. Sen sätter vi bara en liten jävel här som ockuperar dem här och ställer sig där så att de inte kan spåna några nya där. Så får vi bara se till att vår flotta är på rätt plats. Förhoppningsvis har de sin flotta jävligt dåligt förberedd. Ja, Litauen and everything. När blir ni färdiga med kriget? Vi måste hålla ett riktigt starkt öga på den här jävla banditen. De ockuperar jättemö. Bara gör dealen så vi kan göra support independence, vilket jag bryr mig om vi gör det här. Så kan vi få... köpa! Jag älskar dig, Mr. Putin! Ha mina barn! Öka min stability också för den delen. There we go. Has entered. Oh. Nej, men hallå där, dansken. Gissa vem som har Mr. Ruski på sin sida. Det är ingen som känner sig närmare nu för vi fick Mr. Ruski. Nej. Varför blev Mr. Ruski intresserad av att bråka med de här? Ja, enemies. Ja, Polen, du kunde ha varit med och hjälpt till, men du valde att inte göra någon jävla nötta. Ni kommer få rådäng, så det gör ingen skillnad överhuvudtaget. Maskny och Overly, det här bör ju vara garanterat. Vi skulle kunna kolla på det, men jag litar på Maskny. Vi sätter alltså igång armén, ställer oss här för att döda den armén, det första vi gör. Jag tror att det blir bättre att köra via den här vägen och smyga in. Flottan är ju fullt ihopbyggd än. Vår hoppas, vilket jag bryr mig, så sätter vi in en admiral nu, bara för att maximera det vi ska göra. Titta här, more siege, alltså. Jag vet inte hur mycket det kommer hjälpa, men den är väldigt bra på att slösa. Blir bara fullt där, så sätter vi er direkt här utanför. Och så hoppas vi att dansken aldrig någonsin rör sig. Och ja, masken, det är helt perfekt. Armén kan ju vara lite dyr, men vi har en jävla stor budget för att hålla igång det här kriget. Vi har allting perfekt nu. Vi skulle kunna döda corruption här bara för, you know, keep it down. Vi sätter igång forten framförallt. Masken i forten kan ju hända att de försöker smyga sig förbi här, så vi bunkrar ihop dem här. De här två sätter vi garanterat ihop på grund av att de närmaste vi har. Vi har inget fort i själva Stockholm, va? Nej. Varför kollar vi på renässansen? Vi har fullt upp med krig. Åbo eller New Finland? Det kommer fungera helt fantastiskt perfekt. Okej. Okay. Nu kollar vi bara här. Om vi skulle kunna förstå något krig här, vilka skulle gå med oss? De går med oss direkt. Det värsta är att vi måste defend captain. Vi behöver bara defend, så du kommer bara stäka upp här. De har Norway, det vet vi. Och den här jävla alliansen, vart fan är den? Det är väl en som är, ja, det är en liten obetydlig jävla vi inte bryr oss om. Perfekt. Nej, ingen bryr sig om det här dog. Det värsta är att Danmark fick en bättre ledare nu, vilket kan vara ganska dåligt. Men de åkte dit på att de har inte bold fighter längre.
be till Gud att den här flottan håller nu helt seriöst. Vi har mer skepp än de andra och den borde verkligen göra det här. Friendless can attach.